Nu finns det ju faktiskt lite inbyggda hinder i den här fantastiska apparaten som vi kallar för vår hjärna. Ett hinder är att den inte är speciellt utvecklad på de senaste 40 000 åren. Om du har sett Anders Hansens fantastiska tv-serie Din hjärna, då säger han det i inledningen på varenda program. Din hjärna är 40 000 år gammal, har inte skett någon uppdatering sedan dess. Men vi lever i en kontext idag som inte riktigt hjärnan har anpassat sig till. Vad är det viktigaste med hjärnan då? Vad är liksom grundfunktionen? Vad har vi fått hjärnan till? Hålla oss vid liv, överlevnad. Och vilka är grundkoncept eller grundingredienserna i konceptet överlevnad? Förlåt? Tänka? Nej, det är mera så här, det är så den gör. Men vad ska den tänka för? Vad är effekterna den vill åt? Mat, eller hur? Måste ge med näring så att vi kan överleva. Hur gör vi för att skaffa näring? Nu finns ju inte Ica, nu är det liksom på savannens tid. Vad behöver vi göra för att skaffa näring? Jaga! Och vad behöver vi göra för att orka jaga? Vila, återhämtning. Och för att arten ska fortleva behöver vi fortplanta oss. Och det är som en vanlig after work kan man säga. Allt annat handlar om att spara energi. Och därför automatiserar vi en massa saker. Är det undermedvetna? Så det är en fantastisk maskin på så sätt. Men idag som sagt så lever vi i en liten annan kontext. Och då kan det här krångla till det. För det skulle ju kunna vara så här att när du bränner en straff i fotboll 4200 gånger, då tänker hjärnan så här, men vänta, om jag inte presterar här, då kanske inte jag får vara med i laget. Du vet, flocken runt lägerelden på savannen. Vad hände om du inte fick vara med i flocken runt savannen? Du dog, eller hur? Och det vill hjärnan skydda dig ifrån. Sen fattar ju de flesta att det här fotboll, det är bara hittepå, det är bara lek. Utom öjsare, men alla andra fattar ju, det är lek, det är hittepå bara. Jobb, det är bara lek. Men vi gör det till blodigt allvar när vi tror eller att hjärnan varnar för konsekvenser som inte är aktuella längre. Säg omorganisation på jobbet. Här kommer jag bli hemlös nu? Nej, förmodligen inte. Det är väldigt låg dödlighet i omorganisationer i svenska bolag. Men vi reagerar som om det skulle vara livsfara. Och det gäller att förstå den funktionen i huvudet.